Hälsosituationen hos personer med intellektuell funktionsnedsättning är tämligen alarmerande. Det finns en otroligt stor onödig ohälsa som inte är kopplad till att man har en intellektuell funktionsnedsättning utan att samhället inte är inkluderande. Allt började egentligen med Special Olympics som skulle komma till Östersund. Tyvärr så blev ju inte det av till slut, men det var i samband med det som hur vi från vård- och omsorgsförvaltningen tillsammans med Parasport Sverige inledde med att starta projekt. Sen när Östersund blev av med arrangemanget så valde vi att ändå fortsätta med den här prioriteringsfrågan som just cirkulerade kring hälsa då. Vi måste ju ha musik, Jan-Erik. Hur går det? Jajamän. Och där svänger bollen. Skrattar du? Jag tycker det är lite kul bara. Special Olympics Day. Det är en prova på idrottsdag där idrottsföreningar får träffa personer med intellektuell funktionsnedsättning med syfte att träffa på dem som kanske aldrig har ens tänkt tanken att vara aktiv i en idrottsförening. Men vi genomförde också Health Athletes, en hälsoscreening, och vi hade ett besöksprogram där politiker, idrottsföreningar, akademin, alla fick träffas och diskutera de här frågorna och uppleva idrott tillsammans och se kraften i idrott. Vi testar på olika grejer och så ska jag springa halvet idag, ja. Ska du springa halvet? Ja, med en jäkla massa politiker. Vad är du för puls nu? 92. 92. Ska du göra något nu för att få upp pulsen, eller? Ja, det tror jag. Brukar du gå så här fort i vanliga fall? Ja, i vanliga fall så brukar vi göra det. Visst, är det. Visst. Får vi se vad som händer med pulsen också? Ja, får göra det. Jag är också här idag och provar lite grejer och in i sport, lite sånt. Precis. Det är kul det. En stor effekt med det här projektet har varit att man har ute i verksamheterna börjat prata mer om frågan, skulle jag säga. Och det har ju varit träningslotsar som har besökt samtliga LSS-bostäder och varit ute och gett liksom lite inspiration till träning helt enkelt. Och vi inom idrottsrörelsen har ju märkt effekten av att det är fler personer som tidigare aldrig hade ens tänkt tanken att vara med i en idrottsförening har hittat till en idrottsförening. Det är inte jättemånga, men det är tillräckligt många för att förstå att det har effekt. Att få prova på, att få entusiasmeras, att prata om det med sina kompisar, att personalen påminner. Så det här är ju ett ständigt arbete och det här är ett sätt att komma åt den onödiga ohälsan är att vi pratar och att vi helt enkelt sätter fokus på att det finns mycket kvar att göra. Har du börjat bli trött än? Inte än. Nähe. När blir du trött då? Kanske när jag kommer tillbaka. Du cyklade hur många varv? Ungefär 4 eller 2. Var det jobbigt? Det var roligt. Ja, det är jätteskönt att träna och komma ut lite grann och få slippa sitta hemma och inte göra något. Det är ett litet hjul man kan snurra. Då kan man få möjligheten att få en gratis biljett för att komma och träna hos oss på Friskis & Svettis. Ja. Du gillar ju att träna. Ja. Nu håller vi tummarna och så snurrar du då. Ja, jag kan. Hjärta. En till. Ja! Det blev hjärta! Exempel på den här onödiga ohälsan är att fetma är 3 gånger vanligare hos personer med intellektuell funktionsnedsättning. Diabetes är dubbelt så vanligt. Och den är onödig för att den behöver inte finnas. Det här kan vi göra någonting åt. Vi måste göra någonting åt det. Och det gör vi genom att samtala och tillsammans försöka riva de här hindren som vi har byggt upp. Tack mycket idag. Hej då. Du är med.